Scenskräck blev mitt värsta mareritt. I 2011 skedde det väldigt mycket kult. Så då startade det med bylarm. Så blev jag ukas surört. Så ballade det på sig med HV-festivalen och Slottsfjell och Bukta och Arken och flera till. Jag huskar i den VG-anmälelsen så stod det helt till slut som jag spår ett gott år för Eline Torp. Och då huskar jag tänkte sån yes. Det ska det bli. Ja. Det blev ju inte helt sån till slut. I 2014 då var vi i Volda och spelade. Så skulle jag spela en låt alene. Det är en av de låten som jag är mest komfortabel med. Jag kan liksom bara miste mig själv lite i den och bara spela den och kosa mig med det. Och så kände jag bara det var ett eller annat liksom. Jag blev liksom osäker på en måte som jag inte hade känt på den här låten för. Så glömde jag hur det startade. Och så prövade jag bara, ja, det går fint, jag bara bynt på första versen gång till och så huskade inte då igen heller och bara blev mer och mer sån nu måste det bli färdig. Det blev lite större än det jag var vant till. Jag var vant till att vara bara med och Erlend, basisten min, och nu ska jag ha ett band, ett label i tillägg. Jag slet liksom hela tiden lite med den samvittigheten om att de måste få igen för det de har investerat i mig. Alltså var det begynnelsen på slutten, eller var det slutten? Det var nog starten på slutten. Jag skulle ta en pause i ett halvår. Mm. Och så var det bara väldigt gott att släpp. Så då blev det halvåret 8 år då. Men nu ska du stå där med rosa blazer. Vinna över Norge. Jag tror på mina bästa dagar att det kommer att bli så sykt gøy. Och jag vet ju hur artigt det är när man först kommer sig ut där. Och liksom klarar att bara glöm lite det som föregår runt. Jag kommer uansett att vara där med glitterplakat och rosa. Ja. Ja. Detta är ju på många mått det dummaste jag kan finna på. För att jag går ifrån inte att göra någonting till att vara på den största scenen i landet.